startelvan är det lag som ni såg på träningen i Gurt med Isaksson i mål, med Lustig, Erik Granen och Martin i backlinjen, med Sebbe, Levick, Kim och Emil på mittfältet, och Zlatan och Marcus Berg startar på topp. Min tanke har varit här att så många som möjligt ska få matchtid innan vi åker iväg här. Det kommer inte kunna bli så med målvakterna, men annars är min förhoppning att samtliga ska ha fått några minuter i bena innan vi åker till Frankrike, så att det kommer bli en del byten i morgon här också.